Tjena, tjena. Det är 3 juni idag. Och ni hittar mig här i Grums i ett källargym hos min kompis Martin och vi tränar bröst. Som är det standard för de flesta på måndagar, antar jag. Jag är i full fart med att dieta här. Jag ska ju tävla delvis på SM-kvalet i Classic Bodybuilding i Karlstad. Det är ganska exakt 2 månader dit. Och sen är det då SM i oktober. Slutet av oktober. Så idag ska ni få se mig träna bröst. Vi kör 5 övningar. Först vanlig bänkpress 3 set, sen lutande bänkpress 3 set, sen lutande flies 3 set, plana flies som fjärde övning 3 set. Och avslutningsvis 3 set armhävningar. Den ska även posera lite så får ni se om formen är godtagbar liksom. Så nu kör jag första arbetssättet här. 80 kilo. Jag är ju ingen jättestark bänkpressare, men ska vi se. Jag väger förresten bara 79 kilo nu. Så det är ju ännu mer än kroppsvikten. Bra, kom igen. Kom igen. Bra, Alin. Och bakom kameran har jag Martin Andersson som också passar mig samtidigt som han filmar där. Ifall kameran skulle åka backen eller något. Just det, jag tävlar också för Team Fitness Guru. Så vet ni det? Ja, nu har vi kört 3 set bänkpress. Jag gjorde 3x12 på 80 kilo. Och nu ska vi köra lutande bänkpress. Nu kör jag på 70 kilo. Vet faktiskt inte hur många jag klarar, men det är ju bra tycker jag att köra i alla fall någon lutande övning och någon plan övning när man kör bänkpress. Så man får både övre partiet och så man jobbar med hela bröstmusklerna helt enkelt. Kan jag också nämna att jag tränar ju oftast 2 gånger per dag, men jag kör ingen cardio direkt. Men jag tränar alltså ofta 6 dagar i veckan tränar jag alltid och det blir ofta då 10-11 pass, styrketräningspass då i varje vecka. Och då är det ofta som att jag kör bröst nu, så kanske jag kör triceps och mage senare på dagen. Så är det oftast. Ska vi se hur detta går. Den var långt. Så. Ja, bra, kom igen. Ja, bra. Kom igen, en till. Kom igen då. Ja, du. Det var bara för att du stod bakom. Nej, men det här med att köra 2 pass om dagen, det tror jag stenhårt på diet alltså, för att fan, du bygger ju definitivt inga muskler när du är ute och promenerar 1-2 timmar. Utan det är ju här du bygger muskler. Så varför inte träna mer istället för att varför inte lägga den timmen på gymmet istället för ute på ett löpband liksom. Ja, kostmässigt kan jag nämna det att jag är väldigt noga nu att få in aminosyror under passen. Så jag dricker 20 gram EAA under passet här och sen 20 gram EAA under andra passet också. Utöver det äter jag bara 3 gånger om dagen, så jag har en ganska låg måltidsfrekvens. Och det gör jag eftersom jag tycker det är väldigt krångligt att äta 7-8 gånger om dagen, plus att jag tycker om att äta stora portioner. Det är väl det viktigaste egentligen. Ska vi se.
Kom igen. Ja, man behöver inte köra så tungt om man verkligen sträcker ut. Det här är bara 13 kilo. Så det är inte mycket. Det finns 15-åringar på gymmet som kör tyngre förmodligen. Ja, nu gör vi bara en liten förändring här och kör plana flies istället. Som ni ser är det ett ganska rudimentärt gym som vi tränar på. Det finns inte mer än en skivstång, några hantlar, någon TV-shop-grej här som vi aldrig använder. Ja. Men det gör ju också att vi... Boxningssäck. Ja. Karl Alfred. Vikter i dess mängder. Hemmagjorda 30 kilos hantlar. Visa den där 109-maskinen också. Här har vi en. Den är bra. Sån här. Den har adderat många centimeter massa på våra biceps. Köp aldrig en sån. Det är vad jag vill rekommendera. Hur som helst, vi har ju väldigt begränsade möjligheter här, men det gör också att vi håller oss till basövningar och det tror jag är väldigt positivt. Vi sitter inte i massa konstiga maskiner och fjuttar, utan det är hantlar och stänger och ja, man behöver inte så mycket mer tror jag. Så enkelt är det. Nu måste jag träna lite här. Ni får ursäkta. Kom igen då. Ja, inte. Kom igen! Kom igen! Bra! Målsättningen är ju att komma ända ner i golvet med hantlarna, då vet man att man sträcker tillräckligt. Ja, vi har faktiskt kommit ända till den sista övningen för dagen och det är gamla höga armhävningar som enligt mig i alla fall är en jävligt underskattad övning. Väldigt enkel att göra såklart och man kan ju också kasta på en bebis eller en viktplatta på ryggen om man vill öka belastningen lite. Det behöver inte jag göra för jag är så klen, så att jag avslutar här med 3 set utan extra belastning. Jag brukar vinkla ut handflatorna lite, det är väl mer en smaksak, ingenting jag har någon vetenskaplig beläggning för att det skulle vara bättre, men okej. Bra, kom igen. Det är gott. Inte. Upp med ryggen. Det var snygg. 20 friska. Ja, du är nöjd. Ja, jag kan inte bli mycket mer nöjd.
Nej. Jag vet inte om man jag kan förstår bli- det, men min kropp kan inte förvänta sig för mycket då. Jag vet inte om man kan bli så mycket bättre. Så mycket starkare Nej. eller snyggare. Det är ju så, det blir jobbigt då. Ja, det kanske är därför jag står här i kalsonger. Nu ska jag posera. För det är det man tävlar i faktiskt. Ska vi se. 79 kilo ungefär. 2 månader till kvalet. 4,5 månad till SM då. Eller till SM-guldet kanske man ska säga. Så. Ja. Shit. Cardio i stort sett. Ja, men det var allt för idag. Får vi se hur detta ska sluta. Men då vet ni lite hur utgångsläget är här så här. Lite inför och hur jag tränar, äter och så vidare. Va? Så fortsätt gärna följa mig. Så ses vi i framtiden. Hej.